Allihopa, det här är Aje. Det här är Andrea och jag börjar till och med blöda. Idag hade jag tänkt att testa en massa lifehacks. Och jag har en massa framför mig här som jag aldrig har testat innan. Och vissa verkar jättekonstiga, jag fattar inte hur de ska funka. Men det är det vi ska testa nu, så let's do this. Det första som jag hade tänkt testa, det är ett sätt som man ska kunna känna sin egen andedräkt och känna hur den luktar. Och det ska man göra genom att slicka på sin, alltså här ska man slicka jättekonstigt. Men jag ska testa. Och så ska man lukta på det. Eller just det, skulle typ torka lite för, som parfym eller något. Torka majs. Torka. Oj, som jag pratar med henne bara, torka nu då. Alltså du luktar väl hud. Jag vet inte. Alltså det här tror jag inte funkar. Eller så har jag god andedräkt, jag vet inte. Vi går över till nästa. Så det här är nog det konstigaste av alla. Det är att ladda sin mobil i ett äpple. Okej, men jag testar här. Man ska alltså sätta i laddaren i ett äpple istället för ett eluttag. Alltså det är jättebilligt om det här skulle funka. Då kan man liksom köpa äpplen istället för el. Tänk att ha det, man har liksom en hög med äpplen i sitt rum. Okej, så jag ser att du älskar äpplen. Så bara, nej, det är för att jag inte betalar el. Jag köper äpplen istället. Ja, okej, då testar vi väl då. Ska, så att ni ser, typ så här då. Ladda den. Hallå. Ladda den. Jaha, den laddar inte alls. Det här verkar inte funka. Eller måste man ha det längre in? Det funkar inte alls. Nej, vad gör jag något fel eller jag fattar inte. Nej, alltså det här verkar inte funka. Det här funkar inte. Så tråkigt, nu har jag säkert förstört laddaren också. Hoppas verkligen inte, nu går vi till nästa. Okej, så det här ska vara ett sätt att ha sugröret på den höjd man vill ha. Alltså så man inte har i botten, det blir så äckligt då. Så då ska man istället ha det så här. Och så kan man ta en gaffel. Vänta, var rätt håll? Nej, vänta, det måste ju vara det hållet så den kan ligga över så. Fast vänta lite, hur tänkte man här? Då får man ju typ hålla gaffeln. Så nu kan det stanna på den höjd man vill ha så att man känner så här god smak av det man dricker och inte det som är på botten, för det är inte gott. Okej, ska vi se om det går? Det funkar ju bra, men jag fattar inte, jag får ju hålla den här. Det kanske är för smalt glas. Men det funkar i alla fall, så alltså man vill ju helst kunna lämna den så, men okej, det funkar i alla fall. Så det är ganska bra om man vill ha godare dricka. Så det funkar. Nu hade jag tänkt att använda cayennepeppar för att förstora läpparna. Alltså det här ska ge någon reaktion så att läpparna typ blir större. Och jag vet inte, jag tar väl lite så här, tror jag. Jag vet inte riktigt hur man ska göra. Så ska läpparna förstoras av det här. Men det får ligga på lite. Åh, vad äckligt. Åh, du börjar få i munnen. Ska jag sitta så här hela tiden? Okej, nu testar jag nästa grill. Nu börjar jag känna att det bränner lite. Oj, det ser ut som när jag har en sån här sengångare som hängde där. Men nu är min tröja. Jag tar på lite mer. Kan jag kyssa min hand där? Ser ut som det. Så nu har jag haft det här i lite mer till och med än 20 minuter. Och ja, alltså de är ju definitivt väldigt röda nu. Så något har ju hänt. Men ja, alltså det har bränt lite grann. Men det var nästan på ett skönt sätt. Alltså lite så. Alltså jag tycker definitivt att det är skillnad. Det är inte så som när man suger på en liten kopp så här, att det blir bara pow. Som det kan bli då, det blir det verkligen inte nu. Men jag tycker gärna att det blir skillnad. Ha, alltså min näsa börjar rinna för att det är så här lite starkt och ögonen blir röda och så, men ja, det här funkar. Så nästa grej jag tänkte testa är att ha en krita som ljus. Så jag har en tändare här, så jag får väl tända så här då. Det smälter ju bara. Hur länge ska man hålla? Droppar ju. Okej, det här verkar inte funka. Jag fattar inte hur det här ska vara ett ljus. Vänta, jag testar igen då. Alltså det droppar jättemycket. Kolla, den bara droppar jättemycket. Och jag bara förstörde kritan istället. Det här funkar verkligen inte. Vi går över till något annat istället. Så, nu tror jag att ögonbrynet är borta. I alla fall sminket. Så detta ska vara ett sätt att göra ett väldigt snyggt ögonbryn genom att använda en sked. Att göra så här perfekt form så att den blir helt on fleek. Nu ser inte jag så bra, jag har bara viewfindern här. Nej, vänta, jag måste sänka. Så ja. Alltså jag får nog ha lite mörkare också så att ni ser. Det kommer inte bli så här jättebra färg då, men så att ni ser åtminstone. Oj, det blir jättemycket produkt. Herregud. Oj. Herregud. Det där såg jättehemskt ut.
för att det blev mörkt och för att jag var onoggrann. Men det här funkar inte alls på mig. Herregud, det ser fruktansvärt ut. Vad har jag gjort? Jag tror att det här var sista. Nu får jag höja lite här. Aldrig att jag hade velat använda detta. Tänk att gå så här bara: hej hej, jag heter Andrea, vad heter du? Mår du bra idag? Alltså, man tar ju inte personen seriöst. Okej, så det här funkade verkligen inte. Eller så var det bara för jag hade för mörk produkt och för mycket. Jag var för onoga. Vem hade velat gå så här bara? Bara för att jag ville använda en sked för det. Bara, nej tack. Men det här var då alla lifehacks som jag hade. Och alltså, det var verkligen ingen som funkar så här jättebra. Bara, oh my god, det här ska jag använda varje dag nu. Verkligen inte. Men alltså, jag tycker ändå att det här med lifehacks har blivit en lite för stor grej. Som man såg nu, så det har blivit lifehacks av allting. Och inget av de här i alla fall funkade ju. Alltså, skulle man kunna ladda en mobil med ett äpple? Åh, vad gulligt. Om den hade varit precis, om den hade varit där, hade man såhär: äga min min lilla kompis. Men i alla fall, alltså, inget funkade ju så. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon ändå. Så hörs vi i min nästa video. Hejdå!